Fantastiskt! Vilken massa stjärnor det finns. Bara i vår galax finns det miljarder stjärnor. Och det finns kanske miljarder galaxer. Undrar om det finns älgar där ute? Det är ju inte omöjligt. Om universum är oändligt så finns det ju oändliga möjligheter. Vilken tanke. Det kanske finns älgar där ute med hög civilisation. Mycket högre än här på jorden. Och där älgarna jagar människor och med sin överlägsna teknik kanske de kan resa hit. Om nu möjligheterna är oändliga, varför inte? Ni ska passa er jävligt noga! Läckert va? En mångsidig älg. Kolla där! Kotten? Vad är det där? En borste. Vad ska du med den? Vad tror du? Du är pervers! Fy, ditt taggiga lilla äckel! Vadå då? Vi är ju snart överkörda allihop. Vad ska man göra? Helge, ja, det är den där, ja den där älgen va? Ja men den gillar jag så, jo så den här, den brukar jag läsa. Det finns ju inga kvinnor i den serien. Det är ju ett typiskt manssamhälle som speglas. Vad är det här? Älgarna är män. Så har vi då jägarna. Och var finns kvinnorna i sammanhanget? Ja men han brukar stå bakom det där trädet va? Så håller han liksom bössan och så gömmer sig. Så. Jag ser inte något, det finns ingenting som är roligt med det där. Det är bara, och det är bara till för att förnedra oss, förtrycka oss jägare. Det är många som tycker han är rolig. Ja, det kan jag inte begripa. Jo, men den tycker jag om. Helge, den gillar jag. Jo, men den gillar jag också. Och här sitter jag nu och ritar Helge. Och jag som sitter här, det är Lars Mortimer. Och jag har suttit och ritat Helge här nu i några år. Han är... Helge är väl en både lite älg och lite människa och lite varje faktiskt. Jag gör alltså en fond. Jag stoppar ner lite älgben, jag stoppar ner lite barr, höstlöv, lite grus från någon skogsväg eller gamla gummistövlar eller kaffe från någon term och så. Ja, överhuvudtaget det är sådana element som jag tror de flesta känner igen här i Sverige. Och den här soppan då reducerar jag till en fond och den använder jag då som bakgrund till serien. Och då tar jag fram fonden, kryddar den med humor förhoppningsvis. Och den humorn kan vara rå, den kan vara lite mer deppig, den kan vara också bara rolig helt enkelt. Ja, jag hade en idé om en älg i en serieform. Och problemet var ju då att älgen är ju ett stort djur. Och jag hade tänkt mig då en stripserie. Och den har ju ett format som kan vara problematiskt. Om man inte har så att säga rätt proportion på figurer och så vidare. Så att när jag kom på själva älgen, hur den skulle se ut i formatet, då gav sig mycket själv. Så att när väl jag hade fått formen på älgen, jag hade fått dit hunden och jägaren. Då trillade liksom bitarna på plats. Därför att jag växt upp med jakt sedan jag var liten. Det här med att då göra en serie som går varje dag. En så kallad dagstripsserie. Det är ju då ett jobb utan slut egentligen. För du har ett strip varje dag. Åtminstone varje vardag. Och det är alltså då ett flöde. Jag tycker det att för att få då en viss rytm. Så ska du
så vill jag gärna jobba så att jag har skämt som är liksom drastiska som du kan skratta åt. Men samtidigt vill jag också lägga in de här som jag kallar för stämningsavsnitt. Som inte kanske då är ett gapskratt utan mer en fundering eller en som för serien framåt. Så att det blir en viss rytm i själva berättelsen. För det är så jag ser det, därför att det är ju inte en bok utan det är ju då en... någonting som du ser varje dag i tidningen, och då ska det finnas då en viss rytm i det hela. Skulle vilja byta förstås. Ja, men nu som tänkte. Ja, jag tycker det är så spännande det här och se om det fungerar. Alltså det är klart, den här bygden är ju en gammal kulturbygd. Det finns en stolthet och en integritet som jag tycker om. Den typen av landskap jag bor i, det är ju det egentliga Sverige som jag säger. Då bor jag mitt i skogen någonstans, så bor jag ju i princip överallt där det ser likadant ut. Så att det är liksom inte bundet till en enda plats, utan att det är bundet till väldigt många platser som ser likadana ut. Då. Det förmänskligandet av djur, det har ju liksom funnits alltid i serien. Jag menar då Kalle Anka, du har långben. Jag menar, det är miljoner djur som har så att säga fått mänskliga drag. Och nu har du en älg som är mänsklig. Och det kan jag förstå i och för sig att man sympatiserar med honom. För att en älg som tänker, går och pratar som en människa. Det är klart man kommer närmare honom än en vanlig älg, man ser så. Konflikten i serien är ju det här... Helge ska jagas och skjutas och dö, va? Och det är ju inte roligt, men det kan göras roligt, va? Och den konflikten är ju som ligger ju i botten på hela serien. Det var några som sa i början att hörru, det här funkar aldrig. Jag menar, jägarna skrattade inte åt älgjakt, det är för allvarligt, va? Men att där hade de fel. Varför är jag den jag är? Varför blev jag en älg? Den frågan den plågar mig så. Och jag önskar att hösten försvann, för jag vill inte dö. Den kommer var dag mer och mer inpå. Och jag skulle ge allt som jag äger. Jag skulle ge mina att få leva i frid och i ro. Finge jag det skulle jag kunna sälja min själ. För att för en tid vara få. Med en sås.
därför är jag den jag är. Varför blev jag en älg? En frågan den plågar mig så. Ja, så. Gullan? Jo, det är bra. Du vet, det är den tiden på året nu när känslorna vaknar och man börjar längta efter kärlek och romantik. Är du brunstig, Gullan? Passare! Jag trodde du hade blivit skjuten. Nej, men är du glad att jag klarar mig då? Ja. Jag tror inte det blir något mellan oss, Helge. Allt är så osäkert. Du kan ju fortfarande bli skjuten. Men om jag inte blir skjuten då? Ja, då kanske det kan bli något. Vi får se vad som händer. Du förstår, du får anstränga dig lite, Helge. Hallå! Vakna! Vad ska ni ha för att inte jaga mig? Ge mig ett bud, fort! Vilket väder! Soligt och varmt. Det är ovanligt att det är så varmt när vi jagar. Jaha, det känns nästan lite kärringaktigt. Titta, en till. Det var då som 17. Det blir mer och mer likt som i London. Hur har det varit idag då? Usch, fy fan vad jobbigt. Jag är alldeles slut. Ska du ligga och sova hela dagen? Ja, men älgjakten är ju slut nu för jag ska upp ett. Ja, men ska du... Kanske ligger till nästa älgjakt. Ja, det var inte så dum en tanke inte. Det är bra henne. Det jag pratade om, den här konflikten mellan jägaren och bytet och till och med konflikten mellan jägaren och hans fru. Va? Det är ju liksom allmängiltigt. Va? Du har den här, den jagade och jägaren. Det finns ju många serier. Den behöver ju inte bara jägare relatera till, utan det kan ju vem som helst göra.
Jag menar, Helge, det är ju ändå en nordisk företeelse. Det är klart att andra kulturer kan ju förstå det hela, för att om den konflikten mellan jägare och byte, den är ju universell. Jag kan tänka mig att en annan, någon som läser det här från en annan kultursfär, då har man väl då liksom satt sig in i själva de fundamentala sakerna, hur det fungerar. Har man väl en gång gjort det, så tror jag absolut att det skulle fungera. För att det, så olika är vi inte egentligen, människor, var vi än kommer ifrån. Det är om Helge en match och ser det. Ja, det är klart, det är han ju på ett sätt, va? Men samtidigt så driver han ju med det här med macho-attityderna. Va? Och det är ju ett tacksamt ämne att skoja med. Den här killen har burit ved till passen. Beredd på kyla. En prydlig hög. En ordentlig jägare. Tändstickor hade han också tagit dit. Ja, född under en liten gran, men det var några år sedan. Nu står jag här med Gullan intill utan att ha kommit någon vart. Man funderar mycket på döden när man är älg. Man börjar bli förbaskat less på det här. Man borde egentligen själv dö, bara för att jävlas. Av alla platser i skogen så måste han sätta sig just här. Va? Vadå? Vad är det med den här platsen? Känner du inte igen mig? Nej. Borde jag det? Ja, jag har varit här förr. Ser du stubben? Nej. Det är inte möjligt. Är det du, Roffe? Ja. Och det var som tusan, Roffe. De högg ner dig i fjol. Och nu är du här igen. Som toapapper. Ja. Ja. Tänk hur det kan bli. Hur är det annars då? Ja, inget vidare. Uppriktigt sagt så är det bara skit med alltihop. Har du tänkt på en sak? Vadå? Jo, om vi inte räknar drottningen, så är vi bara killar här. En halv miljon killar som bor tillsammans. Du store. Inte undra på att det börjar gå rykten. Vi sätter in en annons. Så här. En halv miljon skötsamma och arbetsamma killar vill ha kontakt med söt, sexig och hushållskunnig tjej. Så undertecknar vi en halv miljon som aldrig frågat för. Är det okej? Okay? Toppen. Det var bra att du inte skrev att vi är pissmyror. Snälla, gå inte. Vi höjer lönen. Nej, jag har fått nog. Jag slutar. Adjö. Jag är helt knäckt. Herregud, tänk dig själv en halv miljon pissmyror och jag skötte tvätten. Grundtonen i hans karaktär är ganska dyster, om jag säger så. Det är det. Dels plockar man väl en hel del hos sig själv när man skapar en karaktär. Och sen tror jag det att han har den här, ska vi kalla det för, barskogsbältesmentaliteten. Det är lite dystert, det är lite melankoliskt. Helge har väl det här att se fram emot som vi alla. Det är att tappa honen och dö. Någon gång. Ja, han har ett problem, det här med att han har svårt att acceptera att gå naken. Alltså inte ha någonting på huvudet och när han tappar honen. Han gör ju allt för att dölja det hela, va? Men det är ett problem, det är det. Det här är något för dig, Helge. Nu kan du tjäna en hacka när du tappar hornen. Va? Ja, här står att Åström och Company import-export köper älghorn. Men herregud, varför då? Jo, de har ner dem till pulver och säljer till Japan där de är. Ja, du vet det.
Det fattades bara det. Nu blir man sexuellt utnyttjad. Äntligen. Gudars vad kallt. Ja. Men det kan ju vara bra att du får vänja dig. Va? Vänja mig? Det är kallt i frysen också. Jag kommer ihåg när jag var kalv. Jag tänker på mamma. Hon var med mig överallt. Hon lämnade mig inte en meter. Hon såg till att jag alltid var nära henne. Hon tog hand om mig så fint. Min barndom var en idyll. Vi var en fin familj. Men mamma visste att de skjuter kalvarna först. Du, vem är det som går mellan oss? Ser du vad han har på sig? Nej, han ser ut som ett pucko. Läckert, va? En mångsidig älg. Vad är det, Helge? Det är för jäkligt. Min krona har fallit av igen. Ja, så din krona har fallit? Ja, man är som devalverad. Deppa inte. Vi kan väl prata lite. Det piggar upp. Ja, vad finns det att prata om då? Massor. Men ska man prata ska man inte ägna sig åt skitprat. Låt oss tala om det stora. Den eviga gåtan. Döden. Och berätta ett skämt. Åtminstone har jag svårt för det. Det har hänt många gånger att man försöker berätta en idé till en serie. Men att stå till exempel på en scen och vara rolig, det och berätta skämt, det tror jag är urusel på. Överhuvudtaget stå på en scen, det är bland det värsta jag kan tänka mig. Till att vara en av de tråkigaste jakter som existerar, nämligen älgjakten, så är Helge det roligaste, för den kan man till och med sig på passet. Sen är det ju det att han är ju så oerhört mänsklig. För det, han speglar ju jakten fullkomligt alltså. Han är cool på något sätt. Något eget sätt. Han är egen stil på något sätt. Självklart är det ju pappan till Helge det handlar om alltså. För han måste ju ha en sanslös humor när det gäller älgjakt. Det kan man ju inte undgå. Ser han rolig ut, Mårten? Ja, det har jag inte jämfört. Det klipper du bort, annars slår jag ihjäl det. Nej, men han är jättebra. Jo, jag vet att många gillar Helge. Det är svårt för mig att säga varför, men jag tror som jag säger hela tiden att om du gör någonting så måste du själv, det enda du kan gå till, det är till dig själv och säga är det här bra eller inte? Och du kan aldrig, ska vi säga, konstruera en berättelse för att passa någon människa eller någon annan än dig själv. Det är väldigt lätt att säga det här, men det är väldigt svårt att komma fram till och acceptera det här. Att okej, ska du göra någonting, gör det för dig själv för att det är roligt. Läckert, va? En mångsidig älg. Det sägs att stora humorister ofta är deppiga och tungsinta. Ja, jag måste vara jävligt rolig. Men att vara deprimerad är kanske naturens sätt att få mig att överleva. För när man säckar ihop, då blir ju träffytan mindre. Det är klart, Helge känner många, men
Det är inte många som vet vem jag är, och det är bara bra. Det är så jag vill ha det. Jag menar, jag funderar på det ibland. Det måste ju finnas en anledning till att jag sätter mig mitt ute i uävlan, som vi säger. Och inte ens åker därifrån, utan för att överleva så hittar jag på någonting där jag kan göra där jag bor. Sitter och ritar då där i skogen. Skickar grejerna därifrån. Det passar man alldeles ut. Varför är jag den jag är? Varför blev jag en älg? Den frågan den plågar mig så. Och jag önskar att hösten försvann, för jag vill inte dö. Och den kommer var dag. Idéerna, det är både lätt och det är svårt, va? För att det är den här fonden jag pratar om. Ur den kan du alltså plocka fram situationer, repliker, stämningar, och det är det jag använder. Och ibland får man väldigt mycket gratis. Ibland får man en idé som man vet kan bli bra, men man måste jobba lite mer på den. Då lägger den åt sidan och kanske tar fram den lite senare. Man kanske skulle flytta söderut och bli berömd. Det gjorde min morbror. Han blev en kändis. De pratade till och med om honom i radion. I trafikradion. Vi varnar för en älg på motorväg mellan Uppsala och Stockholm. Nu är det kört. Jag menar, nu har hållit på nästan i 10 år med den här serien. Det vet jag inte om Helge är odödlig. Om Helge är religiös, ja, han har ju sin tro. Han är absolut övertygad om att Gud är en älg. Jag kan inte fatta det här. Vad det går ut på. Om livet blott kunde förstå. Det väl ändå vara mer än att skjutas och hamna på fat med en sås. Varför är jag den jag är? Varför blev det sägs att man ska försöka se det positiva i tillvaron. Yippie! Tjoho! Wow! Hurra! Då var det gjort.